Godmorgon och välkommen till dagens vlogg. Det är min lilla outfit. Vi ses med jag på mig. Och vad är ni? Fixar man när jag bara har mina strumpor och separata skor. Alltså det syns på den här raden, inte på långt sätt. Alltså nej, så har jag en kjol för håren. En blå kroppad stickad långärmad. Och sen tunn dunis. Alltså. Vagnen jag var till Linnea och alltså jag glömde mitt gröna kort i bilen. Så jag betalar 110 spänn bara för att jag glömt det. Men jag hade betalt det. Know, så då är det värt. Ja, alltså hade varit så här. Alltså om det hade varit typ sen någon. Samir och Victor, då hade jag inte betalt. Ja, jag säger ja. Det ligger i bilen. Alltså, när jag står på med skolan, jag får inte glömma, det ligger i bilen. Men nu är det ju värt att betala. Jag fick ju barnbidrag idag. Ja, det är fan bra. Hade jag kommit med halvtimme, då hade varit så här. 100 spänn dyrare typ. Ja, då kostar det typ 250 spänn. Men då kostar det på 110, alltså det är inga stora summor. Men alltså, man har liksom betalt. Det är ju sek när man kan få det gratis. Ja. Och när man kan gå in snabbare. Ja, nu måste jag stå i kö och allt. Ja. Alltså det är så jävla värt. Sen skulle jag skulle vänta nu och åkt hem och bara, nej vi skiter i det. Nej för fan vad ovärt. Det hade man gjort på noll. Alltså på Albert Mathias hade jag nog gjort det. Så jag bara, fuck this shit. Scen. Det var såhär, tre par spas och strulade bredvid oss. Och så var det såhär, märker man att vi är taggade eller taggade? Alltså vi är så fucking taggade. Och det är så många som känns hit. Och leva life, leva life. Jag tror det kommer bli mer såhär, inte såhär att man tittar på scenen. Det blir mer såhär dansa typ överallt. Hela publiken har samma hållning och det är svinnice. Kanske det var någon annan såhär. Ja, och såhär bara en DJ så då kanske det är såhär nice låtar. Men stämningen är på topp. Kommer gå åt nu. Bra käk för krök. Så jag är taggad. Okej, nu är det en jävla förbarn där. Han bara, yeah! Är det nu börjar det riktigt ont då, efter en timmes förspel. Yeah!
jävla ledsen. Och så konserten var grym och allt. Men sen är det lite hårt, jag tvättade igår för att dessutom man har svettat så jävla mycket för att man hoppar. Alltså jag är så jävla lökig. Man har hoppat också kul. Alltså jag, och sen så vet du, min gröna jacka var och köpte den igår. Och jag som har barnbidrag, det är inte jävla kul att lägga pengar på en ny jacka liksom. Ursäkta, hur går man in till servicerummet? Tydligen är det inte bara min jacka som är snodd ut, alltså den som det går, utan även min keps. Min New York Yankees keps jag fick av Hedda i födelsedagspresent. Jag tror inte du förstår hur länge jag vill ta en sån keps. Och när jag väl får en sån så blir den snodd eller vad fan det är. Och jacka kanske än, går tillbaka imorgon och ska på sommarkrysset. Alltså det är inte jättemånga som har en grön jacka. Liksom en grön jacka. Alltså det är inte jätteskönt för den kommer tillbaka, men det är större än min keps. Alltså för att en sån här svart keps är något som väldigt många har. Den är enkel att stå, alltså det är lika enkelt som en iPhone-laddare, alltså det på den nivån. Så att jag är typ jättelåt med, plus att jag liksom har ont överallt som jag hoppat i 2,5 timme. Så jag står en slag här. Vi får se, alltså jag är så jävla ledsen, hejdå. Nu är vi alla så jävla ledsna. Alltså jag skulle kunna börja gråta. Jag saknar min klass. Jag kommer bli nu. Det här är inte ens kul, jag kommer bli nu. Nej, alltså att allt kände sig helt okej, men sen så bara förändringen blev för stor. Ja. Och det var för mycket, och sen på Otto Nose så bara blev det så här, jag var typ ledsen för jag trodde jag skulle dö. Och jag var glad att jag överlevde eftersom jag typ blev mosad. Och sen då fick jag bara en tankeställare och då blev jag så ledsen. Och då bara, jag såg min klass. Ja, så nej. Det jag skulle, och det slår inte. Kan beskriva det. Ta vara på er klass, ni som går i kvarn behöver. Ja, ni som går i 01. Live fucking life, till och med 0203. Gymnasiet är så jävla hemskt. Alla 01 kan vara glada för gymnasiet är inte lika kul. Man får sämst fucking klass. Och då skriver man att de här började liksom idag. Så har det en av jag har gått i 3 dagar, ni har ändå gått i 2 timmar. Fast vi har fått alltså, snälla personer i klassen också, men alltså det slår inte kvar. Jag kommer gråta nu, jag vet inte hur jag lever längre. Ska vi gråta tillsammans? Jag vill verkligen inte vara med dig. Jag kommer inte gråta in public, jag gråter sen. Hon är såhär ensam gråter. Alltså jag sitter i bilen med bägge gråter. Jag är bara en ensam. Jag ringer såhär på morgonen och bara igår kväll så att jag åker. Jag bara, eller typ varje gång jag pratar med mig. Jag grät tillsammans. Och sen så bara när jag sov, då bara grät jag tills jag somnade. Men jag bara, men jag grät väldigt. Men så fort jag hörde att någon kom, då slutade jag. Men det är som jag hur jag alltid ser. Nej, jag, alltså jag vill typ att folk ska veta, fast sen vill jag inte, så jag säger gråter. Gud, du väntar så jag kan följa till min bil. Jag gråter i min ensamhet. Jag klarar inte av att vara ensam. Alltså Matilda, jag vill verkligen inte leva länge, det är jättejobbigt. Alltså skulle jag troligen ha inte gått dit, för jag vill verkligen inte, alltså jag har ingen livsglädje. Alltså om det är någon som har ett jobb nu så kan jag gärna ta det och hoppa alltså, jag kan vara på ICA, jag kan vara på Donken. Alltså, jag kan vara städare, fuck gymnasiet! För att vi blev rädda för Otto Nose. Och då menar inte jag. Alltså jag skulle dö. Otto var läskig. Alltså jag blev rädd och så kom så här. Det var skitsnäll. Otto var inte läskig. Nej. Det var alla män. Jag blev bara rädd. Män. Men det kom en jättesnäll. Det kom en snäll kille som var så stor i alla fall. Han såg att jag blev mosad. Och med män andra menar vi inte så här att de tog på oss, du menar att de var helt jävla galna och fulla och hoppade så här, så att jag är så här shorty och jag hade bara långa vid mig. Och sen så tog folk tag mig och hoppade, alltså hoppade det liksom. De stod så här och hoppade så här och jag bara trycktes ner och då var det i alla fall en snäll kille som så här tog upp mig och bara okej, okay, om det är något som händer. Sen jag bara, åh jag kommer dö. Får jag tänka på en klass igen. Det är därför jag vloggar så jävla lite på konsert, för att jag inte ville att mobil skulle dö. Ja usch, jag fattar inte hur du vågar filma så mycket som du gjorde. Alltså jag tog och höll i det med allt jag hade handen vid. Eller först såhär, jag bara, jag filmar när det blir så bra. Sen så på mig att jag bara, jag kommer inte filma, jag bara, jag fokuserar på att överleva. Alltså det var verkligen så, jag var såhär seriös. Jag hoppade bredvid och bara, kom igen. Jag var seriös och alla hoppade bredvid, jag bara, jag måste fokusera, jag får inte dö. Alltså jag kommer inte redigera på ett bra jävla tag, jag har ingen lust, fuck YouTube. Ska jag lägga sig gråta? Vissa hade 1000 subscribers, tack för det by the way, love you so much, men fuck. Usch, jag vill bara stänga av mig själv aldrig. Men jag vill bara såhär, ta bort min Instagram, ta bort min Snap. Ja men typ. Jag vill inte ha mer i livet längre. Jag vill bara gå in i en depression och bara, snälla ge mig min klass. Nej, så här vill jag göra, jag vill stänga av min mobil och sen bara träffa er. Ja. Jag vill träffa klassen. Hejdå. Peace and love. Jag har ingen peace and love kvar.